under årtusenden har nu Mange Mattsson färdats i sin hypersen. Han har placerat otaliga galaxer. Civilisationer har uppstått, gått under, för att sedan ersättas av nya. Denna hypersömn som verkar helt openetrerbar, omöjlig att bryta. Vi är oklara än idag, men någon dag kanske ändå Mange Mattsson vaknar upp till verkligheten. Skitkugga bara. Alltså på riktigt, det får fan inte vara jul snart. Jo, men det är ju första december. Kom igen nu. Upp och hoppa.